det finns dagar man alltid kommer att minnas. Och stunder man aldrig vill glömma. Man växer upp och lär sig nya saker. Mitt namn är Oskar Norberger och detta är jag. Jag växte upp i en lägenhet i Vänersborg. Tillsammans med min mamma och pappa. De har betytt väldigt mycket för mig. De har hjälpt mig genom livet. Lärt mig nya saker. De har lärt mig att gå. Prata. Och allt det där man lär sig när man är liten. Jag växte upp och blev äldre. Är det mamma med dig? Jag lärde mig mer. Jag är 2000 flyttade jag till ett hus i Vargön. Tillsammans med min mamma och pappa då. Här började jag på dagis och växte upp. Jag började skolan. Jag började också spela fotboll. Och som med allt annat så gillade jag att lära mig nya saker. Testade på, provade. Var det inte min grej? Nej, då gjorde jag inte det. Men jag försökte i alla fall. Minnen. Alla har vi bra minnen. Vad gör du för något? Men också dåliga. Bara mina bra. Så inte vi ser dig. Det var mina bröder, Albin och Melvin. Hej Albin. De har också betytt väldigt mycket för mig. Titta, jag var duktig. De minnena som vi kanske inte riktigt vill komma ihåg. Ett av dem var 2009. Då mina föräldrar skilde sig. Det var jobbigt. Och annorlunda. Vi som hade det så bra. Numera bor jag på två ställen. Eftersom att mamma och pappa skilde sig. Även fast mamma och pappa har skilt sig. Så har det fortfarande gått bra. Det var annorlunda i början, men vi kom in i det. Pappa hittade Sara och mamma hittade Thomas. Pappa och Sara har till och med fått lilla Noel, som är min lillebror. Eller ja, egentligen är han ju inte min riktiga lillebror, utan han är bara halvlillebror. Men för mig är han min lillebror. Som sagt, jag har flyttat ganska många gånger. Först flyttade pappa till Granåsvägen. För först bodde vi på Gumsvägen. Sen flyttade mamma till Tomtevägen. Sen flyttade mamma till Falkvägen. Och någonstans däremellan så flyttade pappa till Granvägen. Och ja, man kan säga att jag har bott nästan i hela Vargen. Thank you.
när som helst kan vad som helst hända. Varför mig? I december 2010 fick jag sjukdomen diabetes. Som är en kronisk sjukdom som man aldrig kan bli av med. Jag minns om det var igår. Jag måste hela tiden hålla koll på mitt blodsocker. Jag tar 6 sprutor om dagen. 5 i magen. Och 1 i benet. Det har förändrat hela mitt liv. Hela mig. Vem jag var. Vad heter jag? Och vem jag är nu. Om inte allt detta skulle hända, så skulle inte jag vara jag. Då skulle inte jag fått uppleva alla dessa minnen. Träffa alla dessa människor. Mina bröder älskar jag. En bättre mamma och pappa skulle jag aldrig haft. Jag har träffat min Sofia. Och jag är jag. För är det någonting jag har lärt mig, så är det att man aldrig ska ge upp. Är det något eller? Ska jag? Wow! Den går inte! Nu är det sladden. Thank you.